en död. Nej. De tog vår flagga. Ja, liksom. Jag visste att han kom och ändå så fick de mig med ett skott. En till här. Två till. Jag dödar den ena. Kastar granater. Fick du den andra? Nej. Vad fan är de? Han kommer nog bakom dig. Den som kommer till dig nu. Och där är det här. Det var någon annan som tog rabben. Är de kvar i våran bas eller? Jag har inte sett några här. Jo, där. Han dödade mig. Det är där man kallar boosting. Här kan man verkligen vara i varandras baser. Ja, de är kvar där igen. De måste ha en beacon där. Det är två per, har jag sett. De kommer på fyrhjulingar. Det kommer en upp nu mot flaggan. Bra där, någon tog han. Jag hör du piper någonstans. Ja, men jag har ställt ut en spåbil. Jaha, då är den jag har då. De är på baksidan av huset också. Ja, här. Jag ser. Där kommer han. Jag dog. De är där igen. Fan vad de... Det är ganska smart. Men... De vinner ju inte på det. Nej. Nej. Vad nära då tyckte jag. Nej, de kommer ju 3-4 pers bakifrån. De spånar ju in där typ. Jag såg bara 3 pers stod där helt plötsligt. Har vi spånbiken här bakom eller något? Precis. Ja, här är den. Borta. Bra. Nej. Jocke, vi skulle ha stått och väntat. Och knivar dem. Vi har bara stått där. Nu står vi med små på bergen liksom. Du vet inte, det är Gustav och Harald där. Fin bugg. Huset har redan raserat mig, men jag såg att det var animeringen för att det rasade. Det är bra. Det är en nackdel med nya kartor, de funkar inte alltid. Vänta, skynda, njuta. Oj. Vad gjorde du?